Det här är historien om fem stjärnor, fem dagar och ett slott. Peters lilla Torsten hade ju med sig. Jag såg den i väskan när vi kom ombord. Han lär sig tidigt på fäcken. Du vet den där programledarrollen. Har du blivit rik på det här programmet? Stormrik. Ja. Då kan jag meddela Mona Malm att du är nummer ett. Varför lägger du av på teater när du vet att svensk teater behöver varm kvinna, stort hjärta? Fan, kan du sluta då? Det här var, hoppas jag, ett skämt. Jag trodde det skulle vara en stimulans. Det här är inte för mig att spela teater. Så doktorn tar sin Mats ur skolan och flyger till Brasilien. Tack. Under sista dagen på slottet är det Maud Adams som härskar. Ja. Jag har lite otur med vädret idag. Ska vi börja med att lägga oss ner på rygg? Om ni vill och ni tycker det här känns jobbigt så kan ni faktiskt böja knäna så här helt lätt. Och så kan ni rulla över på höger sida. Ligg där ett litet tag. Och sen kommer vi upp igen. Glöm inte andningen. Kom ihåg att andningen är det viktigaste i alla positioner. Jaha, kära vänner, välkommen till min dag. Mm. Och nu tyckte jag att nu får det vara slut på dekadensen. Mm. För här har vi ätit och frossat i dagarna fyra. Det här är sån här hälsofrukost. Det är kanske en replik till mig det och mina bacon och bönor och sånt där. Nej, inte alls. Jag njöt av allt själv. Men här har vi en smoothie och vi har grovbröd, vi har yoghurt och granola. Så äter vi frukost i Kalifornien i alla fall. Mm. Ja, då förstår jag varför jag bor i Sverige. Jag tyckte faktiskt, när jag kom i mina tonår i alla fall, att Luleå var en liten stad. Och att det fanns, att det var ganska begränsat för mig på den tiden. Det fanns inte så mycket att ta del i. Det fanns lite teater, det fanns väldigt, bara en, kanske två biografer med filmer som inte var så aktuella. Och det enda som jag egentligen tyckte var spännande för mig under vissa år, det var att läsa böcker. Så jag läste väldigt, väldigt mycket. Och jag var speciellt intresserad av utländska författare och amerikanska författare. Och det gjorde ju att jag hade redan väldigt tidigt i mitt liv en bild av en stor värld där ute som inte fanns tillgänglig. Hur gör ni nu här alla? Har ni några morgonvanor? Nu har vi liksom haft en liten morgonvana idag. Det är ju alldeles utomordentligt. Man får ett dåligt samvete för man är så lat själv. Men du praktiserar ju med din man morgonyoga. Är det någon annan som har någon vana så här på morgonen? Som... Jag blundar och vänder, skryta med. Vänder hjärtstrålen inåt och försöker leta fram det bästa hos mig. Bara det bästa. Och så försöka säga till mig själv. Jag försöker vara hygglig prick idag mot andra människor. Du tittar på mig. Ja, det var det. Jag bara, ja. Det var en jättebra fråga, jag är så glad för. Ja, titta på mig, för när jag slår upp mina blå, då står en jättesnygg motionscykel där och tittar på mig. Så där, ja. Jag ler och blinkar lite på den här displayen.
Och ibland så ser jag den inte utan jag rusar ut så här. Men... Spring fort förbi. Jag går upp på morgonen tidigt. Mm-hmm. Sen försöker jag äta frukost. Sen kommer det bästa på hela dagen. Så hämtar jag tidningen så går jag upp och lägger mig igen. Så framåt 10 brukar jag oftast vara så sömnig va? När man ska jobba. Nej, nu är det dags att sova. Jag har ju en ung son som ska upp och väg till skolan. Så jag kommer ju upp på morgonen. Det gör jag vid 6-tiden. Och så äter vi frukost i hans lilla rum där. Det har blivit en tradition och det är väldigt trevligt att han på sån här... Han har blivit större, men möblerna är avpassade för ett litet barn. Man sitter liksom på små stolar i ett litet bord. Så där sitter vi. Och han sa häromdagen, han har ju vuxit till, så sa man tittar på de där stolarna så är de väldigt små, pappa. Är de inte det? Jo, så att vi ska ändra, vi får skaffa andra möbler. Kan du gå och köpa lite nya? Ja, vi får gå till Ikea och skaffa nummer större nu. Där sitter vi runt ett litet bord och diskuterar dagens handlingar och äventyr och han har en liten tv också som man kan se på nyheterna eller väderleksrapporten och sånt där. Det kan man säga. Tack så mycket. Och nu så har jag en överraskning till er. Vi är lediga till 11:00. Nu får ni gå och ta en sovstund, Peter. Somnar du direkt, tack. Ta tidningen med er. Och så ska vi bara vila. Jag gillar din. Idag ska vi samla krafter för att vi ska... Det här är en riktigt bra dag. Vi har ju mått så gott här hela veckan. Jag tycker nu måste vi samla krafter så vi kan gå ut och möta världen som den är. Verkligheten där ute som är lite annorlunda än vad vi har haft den här veckan. Ta det lugnt. Tack. Okej. Get out for your own sake. Oh, please, Tony, please. I'd tell you to stay if I did quit. You're my big reward. Jag tänkte igenom det här. Och det är inte det att jag inte tycker om dig, för det gör jag. Ja. Jag tycker väldigt mycket om dig. Ragnar, du och jag, vi kan aldrig bli ett par. Vid strand i Sveg som har tappat bort en nyckel och den har också kommit tillbaka. You know, you're still not forgiven for last night. Well, I just got a case. The entire evening wasted by the time you arrived. Hej, Samona. Hallå. Ja, nu har jag tänkt att vi ska samlas ner i parken om slottet. Och som du säger, jag har ingenting att ge dig. Men vi ska väl hitta på någonting. Ta med dig pionerna. Ha? Ja. Vasen också, eller bara pionerna? Nej, hela vasen och pionerna. Hela arrangemanget. Jaha, jag tycker jag hörde en liten diskret snackning. Hej. Det var ju en hälsosam morgon. Mm-hmm. Med lite yoga och så en... idéer som jag tänkte ta upp hemma med de här små så smoothies som du kallar för. Med frukt, så här. Det är ju en väldigt bra idé. Och göra lite roligare på morgonen med frukt. Det är klart, det går ju bra. Jag äter alltid lite banan till musli eller något sånt där. Mm. Så att lite frukt brukar vi få med på frukostbordet faktiskt. Mm. Helt obegripligt. Jag kan ju inte plantera de här precis. Helt obegripligt. Snälla, ta med dig den. Det kan jag ta med mig. Jag gör det, tackar. Så ses vi där nere i parken om en liten stund. Jaha. Okej? Okay? Ja, jag försöker gissa, men jag kan inte komma på. Ja, du kan spännande. Ju försöka då. Så kan det vara. Jo, det var en sak till. Se här. Så vacker. Ta den med dig, snäll. Den där stackaren. Den stackaren. Ja, jag tar med den. Okysst. Maud, jag har frågat mitt hjärta varför du är mig så kär. Fråga så gärna våren varför hon blommor bär.
Maud, fråga jag kan, men ej svara varför så underbar du är. Maud. Ja. Hej, Börje. Hej! Är du snäll att ta den här boken med dig? Ja. Och så möts vi nere i parken. Ja. Om en liten stund. Ja, och glasögon. Glasögon. Ja, ja, det är bra. Det är alltid bra. Ja. De ska man ha med sig. Ja, jag med. Hej då. Hej. Ska jag komma snart? Snart. Okej. Fröken Julie, det har jag spelat Chang. Ja, visst. Tänk att jag spelade Romeo också mot i Romeo Jul en gång i tiden. Mot Malin Ek spelade jag Romeo. Det var några kilo. Lättare. Jag var inte omsvärmad som tonåring. För jag var ju väldigt lång och smal. Jag hade ju, som man brukar säga, jag kallades för knotan. Och de hade inga bucklor någonstans. Så jag kände väl inte mig själv som någon speciell åtråvärd ung dam. Det gjorde jag inte, därför att alla pojkar, de tyckte jag om de här mera kurviga, söta, små flickorna. Jag måste gå lite försiktigt, jag har porslin. Kommer sist. Ja, men visst, förstår du. Jag då, som har en hel vas här. Ja. Ja, det verkar som ni har mer allting. Du har din... Det är min knähund. Det är din knähund? Herr Padda. Ja, just det. Kom, välkommen hit. Jaha, vad tror ni att vi ska göra nu? Har ni funderat lite grann? Ingen aning. Ingen aning? Men ni som har varit så bra på att gissa. Ja, jag tänkte det är du som är så klurig. Jaha. Men du står vid dammen, man kanske ska lägga i paddan i sjön. Det är en möjlighet. Det är en tanke. Ajajaj, man ska lägga det här. Det kommer i vattnet. Solen. Kan ju vara en näckros, nej. Pioner till morgon. Ja, då kanske jag måste ta förklara för er vad vi håller på med här. Ja, som ni vet så ska ju alla tv-program ska ju ha en vignett. Och så har jag tänkt så här, eftersom jag, just jag, är den mest rutinerade fotomodellen här. Ja. Det kan vi gå med på. Det kan vi väl hålla med om, ja. Så har jag bestämt att jag får bli den personen som ska vara stylist. Ja, du ska stylista också. Just det. Och så behöver vi naturligtvis rekvisita, eller hur? Räcker inte det här? Nej. Nej. Mycket mer ska ni få se. Då ska jag be. Jag har varit runt omkring här i slottet och tittade och tänkt vad som skulle passa i vår bild där. Och då har jag tänkt mig så här. Att Peter och sen Bertil, ni går upp i gula salongen och där står det två rokokostolar, rosa rokokostolar. Ta ner dem hit. Kan du vara så snäll, Börje, och ta ner, det ligger en persisk matta i galleriet alldeles intill gula salongen. Och Mona, i det där gyllene läderrummet. Ja. I hörnan så står det en golvlampa. Ja, ja. Är du snäll att ta den hit? Absolut. Okej. Marsch iväg med dig. Välkomna till kleptomanernas årsmöte. Ja. Herregud. Kan du vara här? Här har vi väl. Det är vatt, va? Ja, ska jag känna igen mig här? Ja, ja okej. Okay. Här känner jag inte igen. Nej, men då går vi den vägen. Just det, jag måste nog ha den här. Oj! Oh, det måste vara den där. Ja, det tror jag. Så där, ja. Han kom med mattan. Kom då! Hallå! Woho! Jag orkar inte! Lite nervösa ut måste jag säga när vi tog möblerna. Vad vill du ha det mot? Ja, vi ska ta lägga den här mellan... Ja. Här framme någonstans tror jag passar bra. Ja. Jag har alltid velat ha en bärande roll. Så lägger vi ut den så där. Ja. Ja, nu ser ni varför jag tränar upp på morgonen med yoga, eller hur? Jag förstår att det var något lurt redan då. Ja, jag tänkte mjuka upp ryggen och sånt där, så ni inte har några besvär. Oh. Tack snälla Mona. Då går vi. Ja. Ja. Vad ska vi göra med den kontakten då? Ja. Och tar vi den och ställer den här. Det borde jag inte tala om. Okej. Men jag har en sak till som jag måste hämta. Ja. Kan ni vänta här ett litet tag? Där ser vi.
Fru Malm, varsågod sitt. Det vågar inte jag. Jag måste vänta på Maud. Nu när det kommer häst. Men gud. Titta vilken vacker häst. Där. Här har vi vår fina Polle. Som ska vara med i vår bild. Ja. Men. Eller hur? Han är lite orolig. Han är lite orolig, men han kommer lugna sig snart. Då så. Vi ska upp och hämta kläder. Så då går vi igen i slottet igen och ska visa vad vi får bjuda på. Ja, båda mina föräldrar har påverkat mig ganska starkt. Men pappa tror jag var nog den som jag kanske hade minst kommunikation med. Han var inte en man som hade många ord. Utan han kommunicerade på ett helt annorlunda sätt. Utan det var genom sitt sätt att vara. Så jag tror att han hade också en dröm om att se världen utanför Luleå. Men hade inte de möjligheterna som jag fick. Men att han gav mig kanske den känslan tidigt. Pappa var samtidigt väldigt sträng. Och även när jag började gå ut på dates så var det alltid tider som gällde. Jag skulle vara hemma 22:00 på kvällen. Och han brukar stå där faktiskt med sin klocka i handen och vänta på mig. Mamma säger idag att vi bodde på ett område då som heter Malmudden. Och vi hade en lägenhet med en balkong. Och mamma sa att pappa stod alltid på balkongen och tittade på mig. För jag skulle gå över en viadukt hem till huset som man kunde se då från balkongen. Och där kunde han få nästan på klockslaget se när jag kom nästan springande över viadukten för att hinna hem på den exakta tiden. Då ska vi komma in dit. Så får ni se vad jag hittat på. Ja. Om vi börjar här. Börja. Stenberg. Jag ser dig som en grå tinningarnas man. George Clooney, tänk honom. Sean Connery, kanske. Mm-hmm. I frack. Stilig, lite farlig. Passar det dig? Ja, vad du vill. Okej. Okay. Sen Bertil. Du har bott i Argentina. Du har gett ut en CD där, eller hur? Ja, ja. Par stycken. Ja. Och så jag tänkte att du har en ganska kyliga känsla ibland. Man ser dig som en väldigt elegant person. Men jag tror ändå att inombords är en riktigt eldig argentinare. Rosimund och... Rosimund? Ja, nästan. Ja. Du får välja, men något sånt. Ja, jag förstår. Ja, förstår. Och då har jag tre skjortor här. Du får välja vilken du tycker bäst om. Halsduk om du vill. Ja. Mona. Du är en... blommade pion. En sensuell, vacker kvinna i sina bästa år. Tycker jag. Mm. Sen har du lite humor. Du har mycket, mycket humor, ska jag säga. Mm. Och bus i dig. Och då har vi tagit fram de här valen åt dig. Mm. Det fina sjalar. Du tar vilken färg du vill. Mm. Skor finns här också. Mm. Om du vill busa på lite så kan du välja stövlar också. Det får du göra precis som du vill. Mm. Och så sist men inte minst till dig, Peter. Någon klänning finns det väl kvar, hoppas jag. Jaha. Du är också en sån här väldigt stor person som har personer och kan vara lite dekadent om du vill. Så gärna. Jaha, okej. Okay. Det är bra att du tycker så. Då hade jag sett dig som kanske jag lite Jo Effner-stuk på dig. Lite playboy. Passar det? Ja, det är väl en... Rökrak om du vill. Ja, tack. Jag gick ju på läroverket och jag hade faktiskt ett år kvar innan min student. Och då hade ju den här fotografen som jag arbetade med i Luleå sent skickat in ett av mina fotografier. Så jag hamnade i en modelltävling som jag inte ens hade haft någon tanke på att delta i. Och helt plötsligt befann mig i en situation där jag vann den här tävlingen. Vilket gjorde att helt plötsligt så hade jag ju möjligheter som jag inte ens hade tänkt på. Att kunna flytta till Stockholm, bli fotomodell. Och det var ju så otroligt frestande. Framförallt just på grund av att det här gav mig den möjligheten att få lämna Luleå. Och se världen. Även om det bara var Stockholm just då. Så jag hoppade ju på det. Men det var inte lätt. För pappa var ju verkligen tvungen att övertyga honom. Och jag hade ju bedyrat att jag kommer tillbaka efter ett år. Jag kommer hem och jag tar studenten. Jag ska bli en helt vanlig tjej. Jag ska göra allt det som jag själv i själ och hjärta trodde att man borde göra.
om det är någonting som jag alltid har dragits med tror jag, hela mitt liv, det är det att jag på något sätt inte har tagit mig själv så seriöst med det jag håller på med. För jag har aldrig tyckt att det har varit något seriöst arbete. Så jag har alltid haft en liten skuldkänsla av att jag borde ha gjort någonting annat. Oj, vad fina ni är. Och Mona, du har ju lärt att gå som en modell, säger jag, ganska snabbt. Yes. Verkligen. Ja, det kan man ju förvänta sig av en stor aktris. Tackar. Och ni är jättesnygga. Trivs ni? Ja. Bra. Absolut. Okej. Okay. Då ska vi sminka oss. Ja. Och sminket ligger där borta, som ni följer mig. Din modellkarriär apropå sminkning. Började den i Sverige eller började du utomlands med... Ja, det ena ledde till det andra, men du började som modell, ja. Jag började som modell här i Sverige. Jag började faktiskt som väldigt ung person. Jag kanske bara var 14 år. Ja. När jag började med att göra lite modelljobb i Luleå på mannekänguppvisningar och sådana där saker. Jaha, jaha. Och sen så småningom så ledde det ju till att jag vann den här modelltävlingen. Men jag var ju inte i Sverige länge. Jag var kanske här bara ett och ett halvt år innan jag flyttade vidare till Paris. Och var i Paris ett par år, jobbade över hela kontinenten. Med alla stora fotografer. Jag är glad över att det gick så. Ja. Och sen hade jag också fått kontakt med Eileen Ford som är en stor modellagentur i USA. Redan i Sverige, nästan omedelbart när jag började modella. Och hon följde min karriär ganska nära. Och till slut sa hon, nu är det dags för dig Mona att komma över till New York. An Avon fragrance can be fresh and lasting. Först så började jag med tv-reklam i USA. Och tv-reklamen gjorde att jag blev ganska känd faktiskt. För jag gjorde en hel del som var uppmärksammade. Bland annat en väldigt närbild på min mun där jag pratade om något läppstift. Alla mina roller, speciellt i början, har jag haft att göra med mitt utseende. Och det var också någonting som jag hela tiden kände som ett ok nästan på sätt och vis. Visserligen så var det det som gav mig rollen, men samtidigt så kände jag ju då att jag tillhör inte här. Det här kan inte jag. Jag vet ju inte vad jag gör. Men nu idag, det är ju ingen som på något sätt ursäktar sig. Därför att de kommer ifrån en sån bakgrund som jag gjorde. Men nu är det helt okej. Det är faktiskt en av de största måste. Det är det utseende för kvinnor i film i huvudrollen. Tyvärr tycker jag kanske. Men, för det gör ju också att många gånger man känns ju som att du kan bytas ut. Det är hela tiden någon ny som publiken kräver och som massmedia framförallt kräver för att kunna sälja den här myten om den här eviga bilden av en kvinna som vi vill ha på filmen, som jämt måste på något sätt förnyas av en ny, gestaltas på nytt. För du, när vi satt och väntade här så talade vi om det här med komplimanger. Mm-hmm. Jag tror att det var någon som gav dig en komplimang och du sa så fint, tack. Ja. Det är inte så lätt. Nej, det är inte det. Jag håller med dig. Jag tror att nästan alltid så vill man säga ja, men äsch, ja, och så vidare. Ja, men visst, äsch, och det ja. Känner jag nog ofta kanske fortfarande inombords, men jag har lärt mig. Du vet, jag är ofta ute på sådana här bondengagemang där man träffar sina fans som ofta har en bild av dig som du var förut naturligtvis. Ja, visst. Och de står där och berömmer dig och tycker du är så vacker och du si och så ibland till och med sexig. Och då kan man ju inte, lite svårt att säga nej, men det är ju inte, ser du inte, ja. Så här verkligheten. Utan då säger jag, då har jag lärt mig att säga tack. Ja. Thank you. Min första Bond-film kom efter tre huvudroller. Jag hade gjort två filmer i Kanada plus den första filmen i Kalifornien. A water pistol. Pass me that rope. Just då så jag väldigt intensivt uppe i mina studier och skulle liksom lära mig att bli skådespelare. Ska göra en Bond-film. Okej, okay, om jag får den så är det okej.
Turn around. Do you always take a shower with a pistol? Och jag kom dit med alla dessa förutfattiga meningar om att jag skulle göra en stor drama. Och så var det ju inte alls. Har du någon sån där speciell sida som du är förtjust i eller rädd för, vilket som? Jag föredrar faktiskt min vänstra sida, för jag har lite bingel på ögat när jag tittar så här i sidan om. Och jag kommer ihåg en gång när jag gjorde en fotografering med Abaddon. Och det skulle vara profil. Och jag ställde upp mig så snabbt just på min favoritsida här. Den stora fotografen, jag ser precis som jag tror jag ser bäst ut. Han sa nej, jag vill ha den andra sidan. Så han tyckte det var den andra, så man vet att. Nej. Och som modell får man ju lära sig att... Svälja och vara tyst, ja, eller? Ja. Det är en roll som man tar då också. Ja. Men man kan ju tänka sig att när man blir lite så här stjärnmannekäng... Att man får lite mer att säga till om. Nej, vi är bara modellera kan man säga. Vi står till förfogande för stilisterna och fotograferna och deras idé om vad de vill. Och sen flera år senare, många, många filmer senare, så får jag ännu en uppringning från Broccoli-familjen. Kan jag komma till London och göra en test för den nya Bond-filmen Octopussy? Helt otroligt och väldigt smickrande att spela den enda kvinnliga rollen som har haft titelroll. Good evening. I wondered when you might arrive. So you are the mysterious Octopussy. And you are James Bond, 007 licensed to kill. Am I to be your target for tonight? Att få göra två Bond-filmer naturligtvis, alldeles speciellt i Bond-världen. Men det är ju ingen, jag tror inte någon av oss som har varit med i hela den här Bond-serien som någonsin hade kunnat tro att de rollerna jag skulle ha en sån otrolig påverkan i vår karriär. Alla vi Bond-brudar, jag hatar det ordet, men ändå, träffas ju ganska ofta i olika sammanhang. Och vi är alla lika förvånade. Det är den konversationen som vi jämt har med varandra. Att det här kunde ha varit så länge. Att det fortfarande finns så många människor där ute som tycker att vi är sexy. Lite ruggigt faktiskt idag. Det hade vi ju inte räknat med. Så. Men vi kan ha jackorna på om det behövs fram till vi är färdiga. Och har frusit för nu. Och här har vi nu vårt lilla studio här. Jaha. Jag tycker Börje ska sitta i den stolen då. Tar du den stolen, Börje? Ja, gärna. Mona? Ja. Skulle du kunna tänka dig något sånt här? Ja, jag är ju liksom rosa nu här. Ser det inte lite löjligt ut? Jag menar, om det ska se löjligt ut, ut på ett trovärdigt sätt. Ja, det var det vi tänkte. Ja. Det ska vara lite over the top här. Sven Bertil? Ja. Tror du att du kan hålla den här hästen? Det kan jag göra om hästen vill. Det är frågan om hästen vill. Då kör vi, om ni är med allihopa. In med hästen då. Snälla du, får gärna lukta på mig. Blev ni överraskade? Ja, det vill jag lova. Jättefint. Den här tror jag blir alldeles utmärkt. Vad säger Mona? Jag är så intresserad av hästen när han kikar rosen där. Ska inte bli taggad in där så ska jag inte veta det. Men så kom in en ny person. Man börjar tröttna på allihop tycker jag. Ja, men den här sjätte benet där, så det var riktigt trevligt. Ja, bilden. Jag tycker det ser snyggt ut. Jag tvivlar inte ett ögonblick på Måls kunskap som stylist. Nej, inte jag heller. Nej. Det verkar som du är bra på att organisera tycker jag idag här. Och du tycker du har alla egenskaper som jag kan tänka mig att man ska ha. Säger du det? Ja, det är bra att du tycker att du ser det här i ett positivt skeende. För att jag har faktiskt... Ibland så säger både min bror och min man att jag egentligen så borde jag ha varit... lärarinna eller polis eller något sånt där. För jag är ganska bra på att tala om hur det ska vara och vad man ska göra. Och...
Låter bra. Ja, nej, det är inte alltid bra, men... Då kör vi. Toppen. Så, tack så mycket. Tack så mycket. Vad duktiga ni var. Vad krävs det för att bli en filmstjärna? Ett vackert ansikte räcker inte. Filmkameran är avslöjande och ofta väldigt närgången. Man kan inte använda så mycket makeup. Det är viktigt att sköta sin hy. Därför använder Maud Adams Lux. Att det finns människor som tycker det är så fantastiskt tycker jag, och som tycker att Maud Adams är något speciellt. Och det tycker jag faktiskt är roligt naturligtvis. Jag är väldigt smickrad av det. Konflikten ligger ju hela tiden. Jag tror ju inte på den bilden som de har av mig. Den är ju så, det är ju inte alls jag, och det är ju inte någon verklighet överhuvudtaget. Det är ju svårt därför att jag känner ju att det är en förfalskning av en verklighet som jag inte borde delta i. Samtidigt som världen fungerar ju så på så många sätt. Men det gör ju personligen så är det ju jobbigt ibland. Jag har haft ganska många diskussioner med framförallt min man om de här sakerna. För jag vill ju gärna säga nej till mycket. Och han säger, men Maud, du får inte ta drömmar ifrån människor. Och det är kanske det som jag har liksom sålt mig själv på. Att, och då tänker jag så här att ja, men jag hade ju själv de drömmarna en gång i världen. Och det är det som har gjort att jag kanske är det jag är idag. Men om det är någon som tycker det är så speciellt med att bara Maud Adams, så ska jag kanske bara vara tacksam och säga och le och bara Maud Adams. Vad tycker du om den här utflykten då? De här personerna som alla har träffat här. Jag vet inte, du kände inte någon egentligen så väldigt väl innan. Nej. Nyfiken har jag alltid varit. Ja. Så att jag tycker det har gått jättebra. Jag tycker att vi har kommit varandra ganska nära och vi har fått en ganska bra bild, tycker jag i alla fall. Ja. Att jag har fått av varandra. En bild som jag har fått av dig till exempel, som har förvånat mig lite grann. Jaså? Ja, men just det, du är ju så... Du har gjort så otroligt mycket. Du är en stor konstnär. Jag ber, ja. Inte bara i Sverige, men i England och utomlands. Nej, inte precis. Men jo, men sätt nu precis vad jag talar om. Ja. Och så är du så ödmjuk. Var kommer det ifrån? Ja, jag är inte speciellt död. Jo, du är det. Du är det. Jag är lite tillgjort blygsam tycker jag själv faktiskt. Nej, det är en annan sak. Du är väldigt sträng mot dig själv. Ja, jag tycker väl inte att det är så märkvärdigt om jag ska vara ärlig. Det tycker jag inte. Nej, men det är inte frågan att vara märkvärdigt. Man får ju lära sig att ta emot beröm också utan att hålla på och kacka eget bo eller man uttrycker saken. Så att, jag försöker lära mig det även på gamla dagar, tycker jag. Det finns någonting man kan lära sig. Men det är ovanligt. Det är ovanligt, tycker jag, i vår värld. Jo, det är väl kanske också lite annorlunda i den branschen där du har varit där i Amerika och Hollywood och så vidare. Det är ju mycket hårdare, jag kan säga vassare armbågar och sådär. Man är uppvuxen här i en ensemble sådär. Där blir det inte riktigt samma. Jag var i Hollywood några gånger och pratade om saker som aldrig blev någonting. Men jag hade väldigt svårt att anpassa mig efter stilen och attityden där. Hade du haft problem med det som kommer från, ja. Jag menar, från Norrland i Sverige där folk är jordnära? För du är ju väldigt jordnära och okonstlad på alla sätt. Tack. Ja, men det är du verkligen. Det är du verkligen. Var försiktig här nu så du kör in i väggen. Jag ska vara försiktig, jag ror rätt in i muren här. Ja, det har varit jobbet för mig. Och jag kanske lite grann som du, att det är svårt ibland att sälja sig själv i alla sammanhang. Ja. Det är kanske en av orsakerna till att jag... Ja, att jag kanske inte har gjort så mycket. Oh, du har som, gjort en hel del. Jo, jag har gjort en hel del, det är klart. Men jag tänkte, jag har man och du har gift dig. Ja. Du har inga barn, men någon sagt att du har varit gummimamma, eller man säger reservmamma åt andra barn och hjälpt till och sådär. Så att du har med barn att göra en hel del. Mm. Jag tycker väldigt mycket om barn. Det var en stor besvikelse kan vi säga, att jag inte fick barn. Och det kändes ju väldigt tufft när jag började komma i 40-årsåldern och insåg att det var svårt att få barn. Att det var inte så lätt att bara beställa dem.
och försökte på många sätt. Det kändes ju väldigt tufft. Jag tänkte att jag tyckte att jag skulle ha varit en bra mamma. Jag tror det. Och sen är det ju desto dubbelt svårt därför att min bror har inga barn heller. Och det betyder att vi har inga, efter jag och min bror går bort så finns det inga fler i vårt led i familjen i alla fall. Och det kändes lite betungande just gentemot min mamma som jag tyckte borde ha, som alla mammor borde få barnbarn. Så jag kände som att på något sätt att jag hade svikit inte bara mig själv men också min mamma på något sätt. Min familj. Jo, faktiskt. Jag hörde ett litet rykte om att du nämnde någonting om att Marlene Dietrich var städare hemma hos dig. Det kan inte vara möjligt. Jo, det är faktiskt möjligt. Det var en sommar hon kom hit och uppträdde på Gröna Lund. Ja. Och då ville hon ha en ung skådespelare med smoking som skulle presentera henne. Jaha. Och det gjorde jag också. Och då frågade jag henne bland annat, så här, hur gör man för att presentera en legend? Ja, det ska bli intressant att höra, sa hon då. Yes. innan jag gick in för att presentera hennes program. Men så råkade jag bli sjuk. Mm. Ordentligt sjuk, så jag låg helt fast bunden i sängen. Och jag var ju ungkarl ensam på den tiden och bodde i en våning uppe på Söder, på Bastugatan. Och rätt var det så ringer det på dörren. Jag lyckades ta mig ur sängen och gå över och öppna. Och där stod Marlene Dietrich i en silver overall. Inte sant. Jo, det är sant. Och steg in och började laga mat och bädda om sängen. Och så gick hon ner, medan jag låg och yrade i min feber, gick hon ner och städade hela köket. Det var diskan på veckan. Det såg ut som en ungkar verkligen. Ja. Och städade och dammsög och gjorde i ordning hela våningen. Så den var skinande som en utställningslokal efteråt. Jag tänkte att jag får väl hänga upp ett rep här innan man går in och säger får dig vidröra städat av Marlene Dietrich. Vilket minne, helt otroligt. Hon var sån. Hon var, män var väldigt sådär att ta hand om och göra saker. Och väldigt praktisk och gripa in i sådana situationer och hjälpa till. Har du trivts här? Vad trevligt. Här på slottet. Det var ju lite oväntat. Ja, det har varit helt fantastiskt. Över mina förväntningar. Jag hade ingen aning om att det skulle bli så här bra. Är det mandelpotatis, Maud? Ja. Nej, men ja. Kan vi inte vara sur? Det kan det nog vara. De var ju nästan sådär, vackra. Ja. Flickorna är ju vackrare, men hästen var... Ska vi avslöja täcket? Ja, alldeles snart. Ja. Men först så ska jag tyvärr meddela att Börje mår inte så bra. Han mår dåligt och kommer inte ikväll. Men det kan vara roligt ändå. Bra. Ja, på allvar, han mår inte bra. Vad tråkigt. Men hälsar också säger att hoppas vi har en trevlig kväll. Jag tror ni har förstått vad det här gäller. Jag tror att fru Malm var inne här. Men jag ska be att få hjälp. Jag tycker väldigt mycket om surströmming. Men jag är inte speciellt bra på att öppna burken. Så Ulf, jag ber dig komma in. Vi har faktiskt en liten hink här. Så där, det känner jag inte till. Ja, då slipper du både lukten och det här pyset. Det är det man vill ha. Du får gärna göra det. Nej, tack. Jag giftar barn, förstår du. Man kan ju äta den som den är om man är riktigt så här modig. Men jag tror ju att för mig i alla fall det allra bästa är att man tar en sån här klämma. Ja. Nu gör jag det nästan som en tortilla här. Det kanske inte är det ost? Det där var lite sour cream. Lite... Ja, det är klart det är potatis. Crème fraîche, sour cream. Ja. Sånt här. Jag äter faktiskt surströmming i Los Angeles. Oj. Jaså, vad säger du? Men den får du smuggla in själv, eller? Jag är inte så modig, om jag ska vara helt ärlig. Men jag har några väninnor där som är ifrån norra delen av Sverige. Och en av dem är väldigt modig. Hon tar med sig en burk varje år. Och så sitter vi i trädgården någonstans hemma hos någon av oss. Öppnar burken och har lite kul och sjunger sånger naturligtvis. Det är lite roligt därför att grannarna är ju inte vana med såna här barbariska scener. Dofter, framförallt. Ja, jag tycker det är underbart. Storbett. Nu tycker jag att vi ska gå in i matsalen. Då ska vi göra det. Se vad som bjuds där. Tackar. Ja. Så här ser det ut ikväll. Ja, vi överträffar det mesta detta. Hur vill du ha oss? Ja, nu är det så att vi är ju fyra, så nu har jag
arrangerar det så här. Så att jag kommer att sitta här. Mm. Och så tar vi Sven-Bertil här. Mm. Peter och yes. Mona. Mm. Vi är jämna par ikväll. Mm. Jag vet, jag sa det till Börje. Du får stanna på ditt rum så vi blir jämna par. Ja, det är bra. Okay. Mm. Ska vi stå ner då? Varsågod. Det var inga dåliga fat. Ja. Mm. Det är ju... Kära någon. Lite sorgligt att inte Börje kunde vara med oss ikväll. Mm. Nej, jag är hemskt ledsen. Maud och Mona och Peter och sen Bertil. Jag känner mig utschasad. Jag känner mig jättetrött. Jag känner ett illamående. Jag vet inte... Det är knappast så att Ulf Wagner har tillagat något konstigt, utan jag tror snarare att den här, vi tog en bild på vignettbilden med hästen som jag kände hästen var inne i örat. Det kändes som att han liksom blåste in någon slags, inte hästbasil, men något, han förde in någon slags stall, någon slags, ja. Det här kan man ju faktiskt ha i håret sen. Det kan man. Ser du det? För hästen sa någonting med, eller gjorde någonting så att... Hästen sa honom, gå och lägg dig bara, du ser trött ut. Och trötta ryttare på min rygg eller framför tv-kameran eller vid dukade bord, det är inte bra. Och sen är det ju sorgligt att det är sista kvällen. Ja. Jag tycker att vi har kommit så bra överens. Jag vet att jag kommer att sakna er. Men jag har många jättefina minnen. Mm. Så nu tänker inte jag bli sentimental ikväll, utan jag tänker bara hoppas att vi får glada. En trevlig stund tillsammans. Ja, absolut. Jag är glad att vi har haft de här dagarna tillsammans. Det har varit fantastiskt privilegium att få umgås på det här viset under behagliga formen. Lekas på lekar och överraska varandra med tokigheter. Men när du tänker på allt det här fina där uppe... Mm. Du får ingen längtan så där du övertalar din man att ni ska flytta hem. Mm. Jo, det gör jag. Nej. Jo, någon gång då. Vi har faktiskt... Jag har lite planer. Jag hoppas ju att när han äntligen lägger av med sitt domarskap och får lite mer tid över. Mm. Att vi spenderar åtminstone somrarna hemma i Sverige. Mm. Det har jag nog tänkt. Så Mona, har du varit i Los Angeles? Ja. Visst var du nominerad? För en Oscars... Nej, det var en Emmy. Var en Emmy? Ja. Uh-huh. Och då var vi i New York. Och när var det? Jag och årtal, ska vi säga... 98. Ja, det var ganska sent faktiskt. Vilken film var det, Anton? Det var en tatuerad. Det var en kan, ja. Betyder en sån sak någonting för karriären här hemma, eller...? Man påverkar inte någonting egentligen, känns det. Jag tror inte. Nej, det gör inte. Men det var någon som ringde mig och frågade om jag ville komma och provfilma för en reklamfilm. Ja, men nej, jag provfilmar inte. Nej, gör det. Ja. Jag kommer ihåg att de bad mig en gång att göra en audition. Mm. Och jag var skitförbannad. Mm. Ni vet väl vad jag kan? Ni har ju sett vad jag har gjort. Ja, men det är just för den här rollen. Ja, men ni vet, varför ringer du mig om inte du tyckte att det var just den här rollen som passade mig? Jag fick inte jobbet. Du fick det? Nej. Man behöver inte gå audition när man ska sjunga, eller hur? Det är någon som har frågat det. Man har en talang i musik. Ja, utan... ja, men om det gäller musikal. Det här var musikal. Ja, det är sant. Så får man väl sjunga upp och sådär. Det... Har du gjort det? Nej, jag har väl tillfrågat i sammanhang som... Jag vet att det är saker som har förföljt mig som säger, det där skulle du göra, det skulle jag säga, jag kan inte göra det för det är fel sorts, en annan sorts röst till det. Mm. Och få ett sånt jobb och gå in varje kväll och veta att jag inte klarar det. Ja, att det egentligen inte duger, det går ju inte heller. Va? Mm. När man är skådespelare är man ju lite korkad där, för man tror att man klarar av allting tills man står där vid repetitionen och... Ja. Och det, man egentligen visste det, men man tänker varje gång, det där klarar jag, det fixar jag. Ja. Och så gör man inte det. Tackar ni. Ja, otroligt. Men det är väl kanske styrkan hos en skådespelare att vi är lite tokiga. Hur skulle det annars gå? Ja, men då skulle det bli väldigt tråkigt. Ja, då kanske det också är dags för mig att gå ut i köket och se vad som titta på händer med desserten. Ja. Hejsan, Ulf. Hej. Hur går det med efterrätten? Du, den är...
färdig. Se, fantastisk. Ser du? Där nere har du hjortronsåsen, vaniljkrämen och färska hjortronen. Mm. Så nu ska det här bara toppas med hjortronglassen. Jag tycker Måns dag var väldigt rolig på något sätt. Mm. Ja, annorlunda. Ja, och väldigt mycket hon. Ja. Som jag uppfattar Måns i alla fall. Mm. Med yoga på morgonen och den hästen som klev in i handlingen rätt som det var. Det måste ju godkänna. Det, är inte så det att tycker jag. Titta. Fantastiskt. Kanske lite mer. Ja, just det, kanske lite mer. Otroligt god, tack så hemskt mycket. Ja, men Mont har ju någon lugn, ett sånt självförtroende som är så... Mm. Alltså det här att pressa henne... Men det är svårt att göra, att vara en sån harmonisk och riktig människa liksom. Så vad ska man pressa henne på? Ja. Det är alldeles sant. Nej. Och så naturlig och jordnära trots sina framgångar, trots sina resor. Och det är väldigt imponerande för att det är svårt. Mm. Och förhålla sig i en sån där värld där alla ska göra sig märkvärdiga och alla ska liksom trycka ner andra och så vidare. För du har ju ändå känt på det lite grann. Ja, nosat på det. Jag har varit där några gånger bara för att diskutera saker. Men jag blev väldigt störd av det. Jag trivdes inte alls där. Jag kan inte klara av den här världen där varenda liten snorung i en sån där silverkostym sitter och har synpunkter och petar. Som har ett litet kontor på någon filmbolag. Jag åkte därifrån. Jag sa nej, en agent där ute så sa nej, du får inte åka, här finns, nej, det är ingen idé, jag duger inte här. Kommer vi upp med den här alldeles strax? Jag tror jag tar den här med mig. Gör det. Ses där uppe. Provsmakar den här i köket. Nej, jag bara kommer att tänka på det här svenska synden, hon dansade en sommar och nakna bröst och det här, när det var så tabubelagt. Så var det ju väldigt många som kom och talangscouter, kallar vi det då. Mm-hmm. Italienare mest kanske. Det var ingenting sånt du upplevde, det här med svenska flickor, att de var så lättfotade och det var... Förstår du att det var någon som hade spritt sig? Nej, men jag vet att det existerar och naturligtvis... Mm-hmm. Har det funnits situationer om man vill utnyttja en sån situation, men det har jag ju aldrig, jag tycker inte, så gör man inte, det håller inte längre. Och jag jobbar också som du, att jag började ju väldigt tidigt, men jag hade ändå i början Eileen Ford som var väldigt sträng modellmamma kan man säga. Hon verkligen vaktade sina unga flickor. Men det är helt klart, jag har ju märkt ju då i New York att det är ju alltid en viss typ män, de här herrarna naturligtvis inte i den gruppen, som alla män över all den kammer, det fanns alltid en del män som tyckte det var väldigt, väldigt intressant att vara just omkring modeller, och så är det fortfarande. Mm. Mm. Därför så tycker jag att det är jättejobbigt idag när man är mycket yngre än vad jag var. Jag var ju 20 år när jag kom till New York, men de här 14-åringarna som kommer dit och helt plötsligt tjänar massor med pengar och sen så har de 14 år, tror jag de vet allting dessutom. 14-åringar? Ja, men visst, de var ju så otroligt tidigt. Det är då man vet, ja. Och blir så omsusande och så eftertraktade. Ja, men titta, Sven-Bertil har brutit ihop. Mm. Vadå? 14-åring tror jag visst att det var. Ja, visst. Ja, men du har ju ändå... Det låter som barnaro, tycker jag. Ja, men det kan man ju säga till. Ja, men det är det. Mm. Ja, säger ingenting. Hur de klarade det tycker jag faktiskt. Men de växer ju upp väldigt mycket snabbare nu. Ja, det gör man ju för aldrig. Men ändå, Jag är inte övertygad om att de klarar det. Nej, det tror inte jag heller. En del, många, men inte alla. Nej. Ja, men jag hade en dotter så skulle jag absolut vara jättenervös. Jag vet ju hur det var då och det är antagligen mycket, mycket värre idag. Jaha, ska vi kanske gå och ta lite avec och kaffe? Mm. Vilken salong blir det? Det är Svinledersalongen. Kan det vara något? Kan det vara något? Ja. Mm. Tack för maten. Tack för din fina meny och dina en underbar meny. Roliga påhitt idag. Det var fint att börja. Det var en hälsosam dag idag med lite yoga på morgonen och hälsofrukost. Och så. Det var
Så tog vi igen det med lite grädde i såsen på kvällen, tycker jag. Det får man göra. Ja, lasterna, summan av lasterna är konstant. Ja. Ja. Tack för fin samvaro. Ja. Tack detsamma. Lisa, jag har en liten överraskning. Inte mer överraskning. Kommer ni ihåg det här spelet som man gjorde som barn? Ja, man fiskade, jag glömde bort vad det kallas. Man hade fiskdamm. En fiskdamm. Mm. Jag har en liten uppdaterad version av en fiskdamm. Jag ska visa er. Mm. Men titta. Nu har vi en kruka. Höganäsdammen. På bordet, eller? Ja, det kanske blir för så vi ställer här nere på golvet. Går det bra? Så här. Ja. Om vi tittar så här ut över naturen under tiden. Här är en fiskdamm här nere. Mm. Och så har vi, har inte metspön, men vi har såna här. Tittar du på mig? Då får ni välja varsin. Jag väljer en sån här och så får ni se vad som händer. Ja, då ska jag välja någon. Mm. Eftersom jag sitter så bra till. Den där tar jag. Okej, en ballong. Ovanligt tungt. Det är något tungt. Ja. En ballong. Okej. Okay. Sen står det någonting här då alltså. Vad gjorde Börje när de andra flög ballong? Han... Tog han massage? Nej. Eller fick massage? Nej. Han sprang på marken och... Han var på marken i högsta grad, ja. Och försökte hänga med. Hänga? Nej, nu vet jag! Sprang på... Vilken idé som jag kommer på. De är där så jag här nere. Och här nere är nämligen idén att de ligger som gyllene mattor. Det är bråttom så nu brinner det i knutarna. Förstår du? Ja. Den. Och sen lite spik. Här ska vi resa inåt, inte uppåt. Han spikade upp dikten på trädet. Yes! Så var det. Så var det. En poäng. Då får man en sån här. Ser du har redan fallit in i en naturliga roll här. Okay. Ja, jag försöker ju arbeta bort den där. Ska du prova, Hannes? Nej. Va? Jag fick det gick ju bra. En bil. Titta. Bil. Ja. Vem höll i målflaggan när Mona åkte i mål på Knutstorp under Sven Bertils dag? Jag vet jag. Du vet det? Nalle? Nej. Jag tror det var Börje. Var det Börje? Ja. Det står svar här. Då får jag ta en sån här. Jag stod där och titta. Helt otroligt. Ja. Jag gör vad som helst så får gå. Och här har man en liten bil. Ska du försöka? Jaha. Ja. Titta. Oj, där kom det. Ett stort blad kom det här. Vad hette dikten som Bertil läste vid poesins träd under Börjes dag? Vi visste om livets hunger, men ingenting om livets bröd. Vi var inte läkarna, vi var sjukdomen. Vem brukar vakta fåren? Heden heter den där. Ja. Heden, jaha, klart. Är jag igen? Jag tar den där. Jag tar den. Titta här. Oj då. Doktor Harrison. Oj då. Jag tyckte det väcker vissa associationer. Hur många barn hade Monas karaktär i Börjes rollspel? Tre. Nej. Jag var ju far till ett. Ja. En liten stund i alla fall innan vi adopterade bort dem. Börje var far till ett. Hur många barn har du egentligen? Ja, hörru du. Ett med mig. Nej, jag vill inte ha dina bananer. Nej, men du har barn med mig. Ja, det har jag. Men den tar du inte hand om. Är det ett? Det är egentligen bara ni två som kan svara. Nej, men jag vet. Jag har sett svaret och jag kommer ihåg det också. Men det kan man ju säga nu. Man har läst det. Månaden, realisten. Nej, men inte 20 barn, inte 30 barn. Olika fäder till allihopa. Essa? Ja. På sjukhuset där. På sjukhuset? Det är så det är på sjukhuset. Det är som det är på sjukhuset. Vi har varit väldigt duktiga idag så har vi ju gjort någonting som jag faktiskt vill visa er vad vi har åstadkommit. Så. Varsågod. Vårt lilla rollspel och vårt porträtt. Nej men, är det redan ordnat? Där ska du få se. Nej men. Så snabbt. Ja men visst blev det fint. Fantastiskt. Det här är början så jag ska spara den.
den till honom imorgon. Mm. Mona vill jag skulle sjunga en visa. Ja, det vore väl roligt. Att vi kan se om Sven har min gitarr någonstans. Mm. Så, ja. I all enkelhet som det heter. I all enkelhet kan man pratsjunga någonting. Och där har den där. Vi får se om jag kan ta sitta här kanske. I Kubas natt en röst från din estancia. Och doft av rosor som är din arom. Sveper hit ned och talar ofragancia. Talar med ditt och kärlekens idiom. Hela mitt jag är uppfyllt av din ensamhet. Fast du är borta äger jag dig här. Vi har fina minnen tillsammans. Jag tror att vi kommer att smaka på den här karamellen länge. För det är mycket som måste bli väldigt personligt för att det ska bli ett sånt här program. Gör ni flera program så kan jag gärna ring mig, så kan jag gärna vara konsultig. Alltså. Det känns som att vi kommer alltid att bemöta varandra med en stor värme och tycka om varandra. Men jag skulle inte säga att jag vill ha mer omgång till. Nej, aldrig i helvete skulle jag säga. Aldrig. Det nu har jag lärt mig det här. Nu vill jag gå vidare med annat. Alla vännerna ifrån, det ska jag göra. Gitarren tystnar är. Hela mitt jag är uppfylld. Och sen funderar jag på att jag ska stå på gravstenen. Jag kommer fram. Det sista jag har nu, det är vad var det jag sa. Med frågetecken efter alltså, så att jag... Och sen underbrik larmar och gör sig till. Här i min sken, mitt innersta, din härlighet. Blommar och doftar för mig var du är. Glömska mig själv, jag fylls av dig till bredden. Fastän du döljer dig och inte blir mig när. Himmel hon kom ändå till blomsterbädden. Månen går ner. Gitarren tystnar. Ja, vi stänger igen den här klanglådan. Nervöst att spela för vänner sådär, lite sådär intimt och det är klart. Man gör ju lite fel här och där, men å andra sidan så blev det ju ingen större skandal, hoppas jag.